Hörrni, visste ni att grodor också behöver broar? Inte broar för att ta sig över vattendrag, men broar för att ta sig över vägarna. I dagens avsnitt av Pelle presenterar ska ni få träffa en företagare som har byggt broar åt grodor. Det här är ju riktigt kul och intressant. Henrik Tranberg heter han. Han är en av delägarna i Broproduktion, T&B Broproduktion. Han finns här borta inne i sin företagarlokal. Nu går vi in och träffar honom. I den andra säsongen av serien Pelle presenterar möter jag företagare i Dalarna, Hälsingland och Gästrikland och pratar om företagarlivet, om dåtiden, nutiden och framtiden. Ja, men då har vi krypit inomhus här i verkstadslokalen där Trä- och Broproduktion finns. Henrik Tranberg, det är en mysig atmosfär här nu med de här lamporna. Ja, men visst är det det. Jättetrevligt här inne. Egentligen kanske vi skulle prata malungsmål med dig, men jag är så dålig på det. Nej, men ni tycker att det är rätt så gott att vi tar det så. Ja. Ja. Ja, ni förstod säkert vad Henrik sa. Hör du är företagare i Malung, sysslar med underhåll av broar, kanske bygger broar också? Ja, stämmer bra. Allt från underhåll till nyproduktion av broar. Hur har det blivit så här? Det började för ganska länge sedan att jag gick i skolan här i Malung och hamnade på, de byggde en väg här och där var det brobyggnation. Det tyckte jag var otroligt roligt, så där fastnade jag 2000 och sen 2002 vart jag anställd och körde det ganska länge då, åt Vägverket Produktion på den tiden. Och nu är du egen företagare, vad är det som är så kul med broar då? Ja, men det finns hur mycket utmaningar som helst. Det tar aldrig slut. Aldrig, en bro är inte en andra lik. Det finns alltid någonting nytt. Vad är den största utmaningen du har varit med om? Det tror jag är en öppningsbar bro i Kvicksund. Där man skulle hålla koll på båttrafik, vi skulle hålla koll på järnväg, gång och cykel. Det var allt utom flyg. Den bron vet jag var den ligger. Ja, du vet det. Ja, ja. Den var jag länge höll på med. Ja. Det är väl mellan Eskilstuna och Västerås någonstans där. Stämmer bra. Ja. Du är företagare. Hur ser dina dagar ut? Oh, det var en väldigt bra fråga. Alltid går upp tidigt på morgon. Det gillar jag. Jag är morgonmänniska. Sen vet man inte riktigt. Det är telefonen går nonstop. Det är mejl nonstop. Det är allting från att man är ute och snickrar till att jag sitter på kontoret till ett kundmöte. Ja. Sen, runt om i Mellansverige. Ja, och sen är du ute och reser också. Jag tänkte på de där resorna. För du är inte bara kontorsmänniska. Du är ute på fältet och jobbar med händerna. Ja, emellanåt så. Tyvärr blir det inte så mycket som jag önskar. Men tiden räcker inte till där. Man har inte kunnat klona sig själv än. Vad har ni för projekt på gång den här hösten och vintern? Den här hösten håller vi på att bygga en ny bro mellan Svartnäs och Åmått. I Järbo håller vi på med en broreparation. Köping håller vi på med en stor broreparation. Västerås efter Riksväg 70 håller vi på med fogrenoveringar. Åt Sver och i Falun ska vi bygga fundament i silos. Ja, det finns jättemycket. Och sen sa du till mig här innan att det är en hel del underhåll på järnvägen också. Exakt, det ska vi börja till med nu. Allt från att röja, impregnera på broar, laga, kolla över, syna. Det finns mycket där också. Där är vi också i Dalarna på Trafikverket. Har vi över 800 broar som vi röjer, tvättar, kollar över, syna, så det ser riktigt ut. Ja, nu kommer en sån här Kurt Olsson-fråga. Hur många broar finns det i Sverige? Vet du det? Ingen aning. Det finns väldigt mycket. Jag vet bara som sagt Dalarna har och Trafikverket över 800 broar. Sen är det kommuner, det är vägföreningar, så det är ett par tusen broar i Dalarna bara. Kunde du tänka dig när du var lite yngre att du skulle bli företagare inom den här genren? Nej, inte inom broar, det trodde jag inte. Jag hade en dröm när jag var liten, jag ville bli kock. Ja. Men jag vet inte hur det kom sig, men sen började man på byggprogrammet i Malung här och sen fortsatte det där och sen där började vi till att timra grillar
genom Ung Företagsamhet. Så där började jag. Jag tyckte det var mycket roligt. En del lagar mat, andra lagar broar. Exakt, det är sanning. Hur är det med din mor och far, svärföräldrar? Har de varit företagare också? Farsan var företagare sen jag var liten. Han var ute jämt. Så det var, han är företagare och han har jobbat åt företagarna. Och, ja, jag kan inte hela den där verksamheten. Nej. Men du, jag gissar att du har blivit lite präglad då när du har sett den här världen. Absolut, det har jag blivit. Och det är en mycket, det är en väldigt rolig värld. Varför? Ja, men det är liksom fritt, friheten. Det är, ja, jag vet inte riktigt vad jag ska säga, men det är liksom friheten att jag göra det jag vill. Det tycker jag är jätteroligt. På din tröja där så står det T och B, broproduktion. Du är inte helt ensam när det gäller ägandet. Det är Kopparberg, där är min kollega Lasse Björn, sitter han och jag här i morgon då. Och vi slog ihop oss att vi kör broproduktion. Hur ser framtiden ut för dig som företagare och för det här företaget? Framtiden tycker jag ser väldigt ljus ut. Vi har jättemycket förfrågningar hela tiden om projekt. Vi hinner riktigt inte med allting, alla förfrågningar. Och det finns ju mycket jobb som är ute på räkning, men det hinner vi inte heller med, utan vi har ganska mycket att pyssla med och det är ju jätteroligt. Vad gör du när du kopplar av? Spelar gitarr, sjunger, är med mina barn, min fru, gärna lite ute i skogen och fiskar. Ja. Är det trubbadur eller är det band? Ja, jag spelar, var det lite band? Nej, trubbaduran har varit, men det är, sen barn nummer två kom så blev det lite mindre på den fronten. Man hinner inte med att vara företagare samt ja, ut och spela. Är det många som frågar dig vad ni gör när ni är ute i ert jobb? Det är det verkligen. Det är så brett spann vad vi håller på med. En bro, det kan vara som sagt lång, kort, hög, låg, för grodor, för människor, för bilar. Det finns broar för allt. Faktiskt. Finns det grodbroar alltså? Jag har varit med och byggt en sån i Norberg. Ja, men det här är ju en underbar ja. Grej. Hur ser den ut? Kan du beskriva den? Det ser ut som en vanlig bro. Den är väldigt låg bara. Ja. Men det är väldigt roligt. Är den lång? Nej, den är 10 meter lång. Men grodorna, de simmar väl? Nej, de är inte över vägar. Då blir de påkörda. Just det, de är över vägar. Jag tänkte precis, om de skulle gå över vattnet. Ja, nej, det ska de inte. Nej, utan det var för att rädda dem. Om man vill veta mer om er, då kan man titta på er relativt nya hemsida. Det går jättebra, det är broproduktion.se. Mm. Där ser ni lite vad vi gör. Och där får man fler svar. Exakt, annars är det bara att höra av sig. Ja, Henrik Tranberg alltså, som är ägare till hälften utav det här företaget som sysslar med broproduktion, både att bygga och att underhålla broar. Pelle presenterar i Malung den här dagen. Malungsmålet är inte riktigt min grej, men det är Henriks. Kan du säga hej på Malungsmål och vi ses snart igen? Ja, men då får vi tack för idag och det var roligt att du kom med åt. På Almi arbetar vi med företag som växer och utvecklas. Jag stöter ofta på företagare som känner sig ensamma i sina beslut. Det kan då vara klokt att träffa andra med liknande utmaningar. Hos oss på Almi har du möjlighet att utöka ditt nätverk genom bland annat mentorprogram och vd-grupper. Vänd dig till oss om du är intresserad.